finns byar som är så små att man inte kan hitta dem på kartan. Men om man letar lite kan man hitta dem i verkligheten. En sån by är Nudodalen. Den ligger där den ligger, där den alltid legat. Med husen utspridda, som om de bara blundat och pekat om man bestämde var de skulle ligga. I ett av de här husen bodde Kaspar och morfar. Hela fjällområdet. Stor lavinfara alltså, så tar du försiktigt upp i fjällen de närmaste dagarna. Ja, en lavin, det är väldiga snömassor som rasar ner från ett berg. Vi kanske ska ta och åka ner och sälja av de här nu. Ha? Mina duger inte. Det gör de visst. Det gör de visst. Kanske inte alla, men eller, de flesta duger. Mina, de är det så här. Enformiga, men därför att turisterna vill ha dem på det viset. Så det. Men dina, så där. Konstler. Mina är mer vad man kan kalla konstiga. Icke alltså, det är fint. Krakhyllan för dig. Se upp i backen! Sjuhål i nacken! Kaspar hade bott hos morfar så länge han kunde minnas. Han hade en mamma och en pappa. Men de reste runt i världen och försökte göra något åt allt elände. Och eländet var som vädret, sa morfar. Det gick aldrig över. Det fanns bara en affär i Nudodalen. Ragnars affär. Men i den fanns å andra sidan allt man kunde önska sig, tyckte Kaspar. Kommer du inte någon gång då? Jag ska hämta varmvatten. Jag kan inte låta bli det där. Du fastnar ju där varje gång. Men det är som någon slags osynlig kraft. Du måste kämpa emot då. Man måste ju göra så i livet, förstår du. Ja, kom nu. Ja, 300 för rubbet. Det var inte mycket. Ja, men tyst. Nej, aldrig i livet så nära. Nej, bortåt en 1000-lapp ska jag ha. 1000 kronor för det här? 350 och då är jag snäll. Fan, har du tomtar på loftet? Han som hade affären hette Ragnar. Men han kallades för Atom-Ragnar. För han trodde inte att atomer fanns. Ni vet, de där små grejerna som allting består av. Atom-Ragnar älskade pengar. Människor fick han oftast noga redan efter några minuter. Men pengar, de kunde han aldrig få nog av. 800 då! Inte en krona längre. Hur ska jag kunna sälja de här? Det här ser ut som en gnu. Ja, men fan, alla andra är ju perfekta. Jaha, ja. 750. Nej, det har jag inte någon. Tjena. Lisa gick två klasser över Kaspar. Hon hade så fina ögon som Kaspar fick akta sig för att titta i för länge. 10 sekunder var max. Sen kändes det som om han skulle drunkna. Ska du önska dig något av det här julklapp? Nej, jag skickade min önskelista till tomten redan i oktober. Tror du fortfarande på tomten? Ja, gör inte du det? Nej, det gör ingen. Det är jättebarnsligt. Han finns inte. Ska vi slå vad? Ja. Om jag vinner ska du göra allt som jag säger en vecka. Det gör jag ju ändå. Men precis allt, okej? Okay? Vad vill du ha om du vinner då? Jag vet inte. Du kan få en puss. 500 då. Ja, så då var du skyldig mig, tror jag. Just det, ja, 480 var du skyldig.
Då blir det 20 kronor kvar. Vill du ha pengarna då eller ska du handla någonting? Åke Åman ägde nästan allt i byn. Skogen, marken, vattnet. Hej, hejsan, hejsan Åke. Vad kan jag stå till tjänst med? Atom Ragnar tyckte att Åman var nu då Dalens allra viktigaste person. Jag vill ha på radion idag. Bara nyttigheter, säger jag. Tro på Gud och ärligt vandra, sköt dig själv och skit i andra. Kan få dosa snus också. Och så cigarr. Det finns ingen anledning att vara oförskämt. Bara för att Åke bryr sig om dig och grabb. Du vet lika väl som mig att han bara bryr sig om sig själv och sitt. Ja. Skriv upp det där. Kaspar, kom här nu. Vi ska gå hem nu. Kan inte få vara kvar och leka med Lisa? Ja. Jag har inte köpt mer än jag kan klara det själv, så det går bra. Det är fint. Men kom, vi sticker ut. Här, Greger. Så. Lavinfara. Var tyst. Jag vill ha upp dem där nu. Det finns fler där ute också. Ja, vilken bra idé, Åke. Det är så skönt att du tar sånt ansvar för byn. Ja, det är min by. Ja, självklart, självklart. Det verkar lite tomt i hyllorna. Ja, men jag väntar en stor leverans eftermiddag. Inför julruschen. Greger, ja, sätt upp Åkes skylt. Motorbörsen. Måndag är plugget igen. Jag vill ha jullov nu. Det går nog inte. Men jag vet, om vi var sjuka, då skulle vi slippa gå dit. Det är nog roligare att gå i skolan när du var sjuk. Vi skulle bara vara sjuka på låtsas. Jag kan väl inte stå, idiot. Jag vet inte, kommer någon lavin här eller? Vad ska du få för? Oh, man blev jättearg. Han kommer ut världens öronvärmare. Han glömmer det. Tänk på att vi ska slippa skolan istället. Är du bra på att hosta? Vad sysslar ni med? Va? Vi hostar. Ja, men låt bli det då. Jag blir sjuk av att bara höra på elände. Du går inte med istället, kom. Jag tror att om vi bara övar så... Nu. Har någon råkat ut för hans öronvärmare? Nej. Har du? Nej. Men jag har hört att han lyfter den i öronen och släpper inte fullt dem med stora som salladsblad. Jag tror vi ska vänta lite med att gå hem.
kan ju lika gärna öva här uppe. Nej, mer sjukt. Som du hade slem i hela bröstet. Rasade idag i Nudodalen. Länsvägen begravdes med tonvis med snö och räddningstjänsten säger att det kommer att ta några dagar att få vägen fri igen. Under tiden kommer ingen varken ut eller in i Nudodalen. Jag undrar vad som satte igång den där lavinen. Det är nog ingen som vet. Nej, det är nog ingen som vet det. Jag undrar om tomten vet att det var jag och Lisa som måste dra igång lavinen. I så fall blir det nog inte mycket till julklappar. Fast det är klart, nu kan skolbussen inte komma fram. Och då kan jag och Lisa inte komma till skolan. Jag ska ringa Lisa imorgon och fråga om hon vill leka. Mm-hmm.